Ta emot ett lugnt och djupt andetag. Andas genom näsan och ända ner från magen. Och på utandningen släpper du taget om världen utanför och landar in i din kropp. Ta emot ytterligare ett djupt andetag. Och på utandningen landar du in i mörkret. In i kroppen. In i lugnet bakom dina slutna ögonlock. Och bara lyssnar nu till ljuden omkring dig. Alla ljud samtidigt. Du särskiljer inte något ljud från något annat. Tänker inget speciellt kring ljuden. Utan tar bara in alla dessa ljud på en gång. Lyssna till ljuden. Alla ljud samtidigt. Om du kommer på dig själv med att tänka på någonting, så släpp bara tankarna på det och återvänd lugnt igen till ljuden och lyssnandet. Lyssna till alla ljud omkring dig, alla ljud samtidigt. Och ta emot ett lugnt och djupt andetag igen. Andas genom näsan. På utandningen återvänder du igen tillbaka till ditt här och nu. Fullt ut medveten om vem du är, var du befinner dig. Redo att möta resten av dagen eller kvällen. Meditationen är över.